Hej! Oj! Välkomna till vårterminens sista konst och läkekonst. Jag heter Stefan Röster och är fortfarande ordförande för konst- och läkekonstkommittén. Vi betraktar som oavsättliga. Vi har just haft planeringsmöte och har höstterminens och även vårterminens program klart. Framförhållningen är otrolig. Det är svårt att någon tacka nej när man säger att du har 1,5 år på dig för att komma igen och uppträda. Och innan jag släpper loss Theorell-klan-gänget här med sitt program för kvällen om Hugo Theorell och hans insats både vetenskapligt och musikaliskt, så vill jag bara berätta vad som kommer hända i höst. Vi kommer att ha ett program som Sten Levander håller i som handlar om den onda hjärnan. Kan man avbilda ondska, vilket Sten Levander har sysslat mycket med. I oktober så kommer Kerstin Hult-Råsberg och jag att diskutera om medicinska lurendrejerier genom tiderna. Vi var på en studieresa till Wien och var på museet där Harry Lime, som förfalskade antibiotika, uppträdde en gång i tiden. Och med det som utgångspunkt ska vi spela Harry Lime theme gång på gång på gång och berätta om alla andra lurendrejerier som har ägt rum under historiens gång. Från läkemedelsförfalskningar till matförfalskningar. Saffran är bland de dyraste kryddor man kan ha. Och att förfalska saffran har varit en framstående talang för dem som också har straffats väldigt hårt om de har blivit påkomna. Och i slutet av hösten ska vi ha ett program ifrån Lund som handlar om läkekonst, berättarkonst och diktkonst, där en specialistläkare möter en litteraturspecialist och diskuterar. Det är Anders Palm och Pia Delsson som kommer att komma hit till Stockholm. Vårens program, eftersom många av er var här och lyssnade på jazz för ett tag sedan, tänker vi bisera den succén och göra gastronomisk jazz i början på nästa år. Då kan ni själva fundera på vilka jazzlåtar som har namn på de trevliga maträtt. Alla förslag mottas med tacksamhet, men vi har redan material så det räcker, så anstränger er inte i onödan. Med detta sagt så vill jag hälsa Töre Theorell och hans kvartett välkomna till programmet om pappa Hugo och hans insatser. Varsågoda! Hör ni med när jag pratar så här? Eller ska vi skruva på högre volym eller lägre? Eller? Det hörs ganska bra. Ja, jag kommer alltså att prata om Hugo Theorell, och då kommer jag dels att prata om lite annans vetenskap, men det är jag inte den bästa personen att göra. Det finns de som kan det bättre. Till exempel har Erling Norrby skrivit en fantastisk bok där pappas vetenskap finns med, och min bror Henning har också skrivit en hel del i ämnet. Utan jag kommer att prata lite grann om hans vetenskap och hans insatser i läkarsällskapet. Men han var faktiskt väldigt mycket musiker, och när jag började gräva det där så förstår jag att han egentligen var mera musiker än vad jag medveten om som barn. Och jag kommer också i slutet att försöka koppla ihop hans musikgärning och hans vetenskapsgärning. Det är inte så alldeles lätt, men jag gör mig i alla fall, jag gör det på en försök att spekulera lite grann. Han föddes alltså i Linköping och tog studenten där också. Och han hade spelat jättemycket fiol under sin uppväxt, som vi kommer till. Så att han tänkte egentligen bli musiker. Men han beskriver själv i sina memoarer att ja, terminsavgiften var lägre på Karolinska institutet, så han gick till Karolinska institutet istället. Jag har aldrig trott på den historien, men det var i alla fall vad han sa till oss. Och sen så tog han då sin läkarexamen 1930. Hans
sista kliniska tentamina var väldigt summariska och hastiga för att han hade blivit insugen i vetenskapen, så att det där var inte så viktigt för honom, och han disputerade ju samma år. Och sen så hade han då Enar Hammarsten som handledare. Han blev snabbt utnämnd till laborator i Uppsala och jobbade hos T. Svedberg, ultracentrifugens stora upptäckare kan man säga. Och sen var han gästforskare hos Otto Warburg i Berlin, och det kommer vi att prata lite mer om. Det var också där som han gjorde sin upptäckt om hur det gula fermentet fungerar, det vill säga riboflavin, som ju fungerar som koenzym i en del av oxidationsprocessen. Och han upptäckte ju en princip att koenzymet och apoenzymet måste finnas samtidigt för att någonting ska kunna hända. Och det var en ny upptäckt på den tiden. Sen var han chef för biokemiavdelningen på Nobelinstitutet och kom så småningom att höra till Karolinska institutet. Och om vi tittar på hur gör jag för att få nästa bild? Jag vill ha nästa bild. Hur gör jag då? Ja, det gjorde jag och det hände ingenting. Så att det är någonting som inte funkar här uppenbarligen. Nu kom det. Så där såg Nobelprisdiplomet ut. Det var ju stiligt. Det intressanta är till exempel om man tittar på högra sidan att det är namnteckningar av alla professorer på Karolinska institutet. Idag har vi över 300. Så att de skulle inte så lätt rymmas på diplomet kan man ju säga. Den lyder mig inte, den tycker inte om mig. Jo, nu. Han gjorde alltså mycket för Läkarsällskapet. Han var sekreterare 1940-46, så han var ordförande under två verksamhetsår, dels 47-48 och dels 57-58. Och han fick pris för myoglobinstudier kan man säga. Och mycket av hans föredrag 1947 när han blev ordförande handlade om biologisk aktivitet hos järnföreningar. Men sen var han från 1954 huvudredaktör för Nordisk medicinsk tidskrift, och det var något som vi hörde väldigt mycket om vid matbordet hemma på middagarna, för det var lite olika konflikter och lite olika problem som skulle lösas där. Nu kom det saker. Han höll ju en hel del föredrag på Läkarsällskapet, och jag bara har tagit några typiska formuleringar. Han säger då att vitaminbegreppet har egentligen inget berättigande. De här olika så kallade vitaminerna har ingen som helst släktskap med varandra egentligen. Varken fysiskt eller kemiskt eller på annat sätt. Och så kommer han också till det här med vitamintillsatser. Han säger då att ja, vitamin B1 är ju kliniskt viktigare än B2, eftersom B1 saknas i väldigt många födoämnen, medan B2 finns överallt. Man kan knappast praktiskt komponera ihop en diet som inte innehåller rätt mycket B2. Så det var ju ett inlägg i den debatten kan man ju säga. Väldigt var den. Den vill inte som jag alls den här. Ja. Det är också intressant att när han var ordförande så försvarade han väldigt mycket vetenskapen och sambandet mellan klinik och vetenskap. Och bland annat gjorde Läkarsällskapet en utredning som utmynnade i att man föreslog en professur i ftisiologi, det vill säga tuberkuloslära och kardiologi. Och det här med tuberkulos är ett tema som finns i hans liv som vi strax ska komma till.
1946 så höll han till exempel tillsammans med Hans David på Läkarsällskapet ett föredrag om pyrolipinsyra, som man trodde skulle bli det nya bakteriedödande läkemedlet. Tyvärr så blev det där en flopp. Det dödade visserligen bakterier, alltså tuberkulosbakterier, men det gick inte att behandla det. Och det var egentligen konstigt att pappa uppehöll sig så länge vid detta tema, för det var på något sätt, det funkade aldrig riktigt det där. Men han var också mycket aktiv musikaliskt, och vi ska försöka förstå hur det var med det. Han var till exempel med i styrelsen på Konsertföreningen, det vill säga Konserthuset i Stockholm. Och det var han så länge som 46 till 73, det är ju väldigt lång tid. Och av den tiden var han ordförande 51 till 73. Så att det måste ju vara så att han hade en massa idéer och kunde en del om musik. Han föddes som sagt i Linköping, och hans pappa som sitter i mitten, Ture, han var regimentsläkare i Linköping, men han var också en framstående bassångare, och det var så som farmor, alltså Armida som sitter till vänster, och Ture träffades. Kan vi få det första ljudspåret? Nu ska jag nämligen höra hur bassolot i Haydns Skapelsen. Det var nämligen så att Ture, han låg länge i Uppsala och läste medicin. Men hans studier tog väldigt lång tid, för att han ägnade sig mest åt att sjunga. Och hans Armida, hon hade utbildat sig i piano vid Musikaliska akademin. Vad har hänt nu då? Kan du se? I alla fall, och Armida, hon var utbildad pianist vid Musikhögskolan, och hon ackompanjerade Skapelsen. Det här tilldrog sig i Linköpings domkyrka, och hon satt alltså vid pianot, och där upphävde Ture sin röst i första bassolo. Och då blev de genast förälskade. Så man kan ju säga att det var Skapelsen i dubbel bemärkelse här. De träffades genom musiken, och sen träffades ju min mamma Margit och Hugo också genom musiken. Så att musiken var ett väldigt starkt tema. Men då var det också så att de fick, när de hade gift sig ganska snart, en dotter, Eva Kristina. Och när de vistades hos Otto Warburg, som ni såg då 1933, då var Eva Kristina en mycket liten flicka. Hon var 1 och 2 år och sådär. Och då fick Margit och Ture bo hos Otto Warburg i hans forskarbostad, i hans forskningsinstitut. Men barnet fick inte bo där, så att barnet fick bo hos en familj som de hade letat fram. Det var nämligen en familj där pappan spelade cello, så att de kunde spela trio med piano, fiol och cello. Och flickan fick vara där på nätterna, och så var mamma Margit med dottern på dagarna. Men när de kom hem till Sverige 1935 så visade sig att Eva Kristina hade blivit smittad av tuberkulos hos den här familjen.
Och hon dog i min pappas armar. Och då ska jag också berätta att när de här barnen, Theorell, alltså Hugo och hans två systrar, Eva och Elisabeth, när de växte upp så var det väldigt mycket musik i hemmet. Ture sjöng ofta och det varvades med att polismästaren i Linköping kom på besök. Och han sjöng gärna romanser. Och bland annat har min faster Eva berättat att den här polismästaren, han sjöng ofta Erlkönig. Och de här barnen fick förklarat för sig vad som hände med den här hemska historien med pappan som rider i natten och det är hemska dimmer och barnet ser älvkonungen som kommer närmare och närmare och han lockar och lockar hela tiden och till slut så kommer han så nära så att han skadar barnet. Och jag ska försöka sjunga sista halvan och utav den Erlkönig för att vi ska komma i stämning. Vi ska tänka oss att ni är de små barnen som sitter och lyssnar på det här. Och sen kommer den här berättelsen om barnet som dog i pappans armar. Den kommer att få en speciell innebörd i vår familj. Jag sjöng till exempel den här sången ofta för Hugo och Margit. Och då spelade hon ju piano. Det var obegripligt för mig att de stod ut med att höra den här sången. Men på något sätt kan det ha fungerat som ett slags terapi, kanske, kan man tänka sig. Nu är det Masha Tam som ska spela. Och det är en fantastisk pianist, men hon har fått det här för 3 timmar sedan. Så att hon har inte haft så lång förberedelsetid. Men jag tror att hon kommer att klara det alldeles utmärkt. Och nu ska jag komma ihåg.
Ja, det här temat med döden och flickan, det återkommer ju på många olika sätt. Hugo Theorell, han var ju med i Mazarska kvartettsällskapet väldigt mycket, och det kommer vi också att diskutera lite grann. Det var så att han var mycket aktiv där som ordförande och sekreterare och ordnade massa program och sådär. Och bland annat så har han ju varit med på ungefär 700 framföranden under perioden 1923-1973. Alltså på 50 år så var han med i 700 framträdanden. Och man kan väl säga att vi såg honom inte så ofta hemma på kvällarna. Han var alltid på olika saker, bland annat på repetitioner. Han spelade väldigt mycket musik. Och jag har inte riktigt själv som sagt förstått det här, hur stort hans musiktema var. Men vi ska höra lite grann ifrån en kvartett som han ofta spelade. Det finns flera noteringar om att han har spelat det här stycket. Det kan vi höra nästa spår. Det är alltså Döden och flickan av Schubert som det här. Det är en stråkkvartett som spelas ofta. Men den är ju ett fantastiskt musikstycke. Nu var det så då att... jag ska se om jag får det här att fungera. Det finns ett tema till i hans liv som är väldigt viktigt, och det är polio. Det var så att han fick polio när han var 3 år gammal, och det gjorde att han kunde inte spela fotboll som de andra barnen och inte springa runt så mycket, utan han fick leva ett stillsammare liv. Och det han då gjorde var ju väldigt intressant. Han hittade på att han skulle göra om en spinnrock till en lövsåg. Och med den där lövsågen tillverkade han pussel. De där pusslen såldes sen. Och det blev många pussel. Så att det där hade betydelse även för finansiering av hans fiollektioner. Ja. Så det, och det satt han och gjorde när de andra barnen spelade fotboll. Men han spelade också fiol förstås. Men kan vi ta fortsättningen på... Man kan se att apparatintresset som han då visade tidigt, det kom ju tillbaka sen när han var verksam som biokemist. Jag tror att mycket av hans storhet som biokemist var just att han var en baddare på att konstruera apparater. Och det levde han ju högt på. Jag tycker att det är lite grann som den där spinnrocken där han håller på. Kan vi ta nästa bild? Men så här kunde pusslen se ut. Det Henning har tillsammans med min kusin Petra Hallberg bevarat det här pusslet. Så det finns, man kan titta på det på Nobelmuseet. Ja.
Nu, det här, tyvärr så kan man inte läsa det här något vidare, men det här är ett brev från när det är från 1912. Han har ännu inte fyllt 9 år och han har fått en större fiol, så att han pratar om det och tackar mormor och morfar för det. Men han pratar om att nu så är det så kul med fiolen, och han har konsert tillsammans med sin syster Eva. De håller konsert så det genljuder i hela huset. Och sen så pratar han också om att han ju har det bra där han sitter och rullar i sin rullstol. Han hade haft polio och var föremål för många ortopediska operationer och var alltså rullstolsbunden långa perioder. Om 2,5 veckor får jag börja gå igen, men jag måste ändå ha ett läderbandage. Den 3 och 4 juni ska jag tentera upp i läroverket. Han var förstås borta från undervisningen mycket på grund av sina långa sjukhusepisoder. Det finns lite program bevarade från konsert som han hade med sin mamma Armida. Och jag tänkte att jag skulle försöka spela tillsammans med Marsha ett stycke som finns på det här programmet, nämligen andra satsen ur Emil Sjögrens sonat i E-moll. Och det spelade han alltså när han var 14 år gammal. Och nu ska vi spela andra satsen som är inte så svår. Den första satsen som han också spelade, den är mycket svårare. Den skulle jag inte våga spela för er nu. Thank you.
se. Ja, när han prövade in då så småningom, det som han gjorde för de här pengarna som han tjänade på pusseltillverkningen, det var att han tog lektioner för dels lärare i Linköping, men dels åkte han upp periodvis en gång i månaden till viktiga lärare i Stockholm, bland annat Charles Barkel som var Sveriges Paganini på den tiden. Och då var det så att de här pengarna gjorde ju att man klarade det här. Och sen när han då till slut började studera på allvar, då så prövade han också in vid Stockholms akademiska orkester. Och det gjorde han med det här numret som vi nu ska spela. Det var det sista spåret. Svårt. Och han kom in direkt på det. Och det här programmet handlar om att Stockholms akademiska orkesterförening hade konsert i Uppsala domkyrka. Och då spelar de diverse saker, bland annat så spelar de adagio, dubbelkonsert för två violiner och utav Bach, och det var då pappa och någon annan som spelade. Med vid det här tillfället var både Oskar Lindberg som dirigerade och en vad ska jag se här, Otto Olsson var också med, så att det var ett fint sällskap som han hade hamnat i. Vi ska ta och fortsätta. Ja, det är ju så att han började alltså spela tidigt, och man vet idag i den neurobiologiska forskningen att det finns olikheter i hur hjärnan ser ut hos professionella framstående musiker och hos andra. Och de där förändringarna är också specifika, så att det är till exempel intressant nog så att pianister som har den mest avancerade problematiken i höger hand, i diskanten, de har det mesta av sina förändringar, alltså utvidgade volymer på de ställen i hjärnan som motsvarar högra fingrarnas färdighet, och medan däremot violinister som har mest problem med vänster hand, som ni märkte att jag hade, har mera utvidgning, kan man säga, utav de högra delarna av hjärnan. Men det är också en massa annat som är annorlunda. Vit substans, det är ju då förbindelsen mellan hjärncellerna, och grå substans är ju i princip nervcellerna. Och det är inte bara fingrarna som drabbas av förändringar, utan det är också sånt som har att göra med samordning, inte bara mellan fingrarna, utan också samordning med hörsel och med tolkning, med övergripande saker som har att göra med känslor. Och bland annat är det så då att man även finner, som ni ser här, att det är även en skillnad i corpus callosum,
som är bryggan mellan vänster och höger hjärnhalva. Och den har naturligtvis att göra då med samordningen mellan muskler i höger och vänster kroppshalva. Men det är också väldigt viktigt för känslobearbetning och för att man ska kunna förstå andra människors känslosignaler och även förstå sina egna känslor. Och det här trodde man ju då först, man var skeptisk, man sa att ja, men hur vet vi att de här violinisterna och pianisterna inte såg annorlunda ut i huvudet redan från början? Nu har man gjort studier som gått till så att man haft sexåringar och så har man slumpat dem. Några har fått musikträning och några har inte fått det. Och sen så har man följt hur hjärnan utvecklas. Och då ser man att det är faktiskt så att man påverkar hjärnans utveckling på de här ställena som jag har pratat om. Och det är också specifikt. En sångare har också områden i hjärnan som utvecklas mera. Och det har då dels med de här tolkningarna att göra, men det har också att göra med struphuvudet, hur det fungerar. Och naturligtvis laryngsmuskulaturen, men också bröstkorgsmuskulaturen. Det här är corpus callosum som ni ser i mitten. Och det är den främre delen som man framförallt ser de här förändringarna. Ett ytterligare bevis för att det inte bara är att de är olika från början är att Fredrik Ullens forskargrupp på Karolinska institutet har också använt tvillingar. Så att man har tittat på enäggstvillingar som skiljer sig när det gäller hur mycket piano man har spelat i livet. Och då visar det sig att den tvilling som har spelat piano mycket i livet skiljer sig från den andra tvillingen systematiskt. Och det är just sådana här förändringar som vi har pratat om. Corpus callosum, sånt som har att göra med motorik men också tolkning och hörsel och sådana saker. Det är också så att Hugo Theorell började ju spela tidigt. Vi vet inte exakt när han började spela, men man har i ny forskning funnit att just den tidiga perioden från 6 år och uppåt är speciellt viktig för att man ska kunna få såna här förändringar i hjärnan. Det går trögare och trögare ju äldre man är när man startar. Och vi har också gjort en kartläggning utav barndomsfaktorer som oberoende av andra faktorer säger något om sannolikheten att man fortsätter hålla på med musik. När man alltså börjat med musik under skolåren, alltså utöver det som man får i skolan, vad är sannolikheten att man fortsätter sen som vuxen? Ja, då är det vissa prediktorer som vi ser tydligt. Till exempel att ju senare man startar desto mindre chansen att man fortsätter. Det är färre män som, eller alltså färre pojkar som håller på med musik i skolåren extra. Men å andra sidan, om man är pojke så är sannolikheten större att man fortsätter med det sen. Och det finns också en så kallad kohorteffekt i det här. Det vill säga att det har blivit färre och färre barn som spelar instrument. Man lyssnar mycket på musik, men man spelar mindre ofta instrument. Så det är en utveckling som är lite tråkig. Det har också betydelse om man får spela mycket ensemble, och det fick ju Hugo göra. Han spelade med sina föräldrar och med, han grundlade tillsammans med kompisar också under studentåren en stråkkvartett som spelade i radio flera gånger och turnerade i landet. Och det där var förstås viktigt. De fick ibland recensioner. Det finns en recension av dem när de uruppförde i Stockholm en stråkkvartett som var väldigt modern och ny. Och det var ju då Pettersson Berger som
som recenserade den. Han skrev att det där var tortyrmusik. Så att han var inte speciellt förtjust. Det var en hel del tonkluster och sådana saker i den där musiken. Både klassisk musik och pop är faktiskt ökar chansen att man fortsätter. Det finns vissa saker som är negativa, de ska vi inte gå in på så mycket, men förstås som man får lektioner ofta och om man har en oreserverat positiv attityd hos föräldrarna, då ökar det förstås chansen. Det där ska vi inte. Det här är ett diagram som beskriver också hur sambandet ser ut mellan att ha övat mycket musik i livet och att vara bra på känslor. Och den prickade linjen handlar om ensemble, så att effekten blir ännu bättre om man gör musiken tillsammans med andra. Det gäller både pojkar och flickor. Och man kan se att även andra konstnärliga uttrycksformer har betydelse och statistiska samband med känslobearbetningsförmåga. Till exempel skrivande, som ni ser. Det är ju inte helt överraskande att den som utvecklar bra förmåga att skriva poesi till exempel också är bra på att förstå andras känslor och sina egna känslor. Det är förstås så att en del av det här är ärftligt, och det kan man ju fundera över i Hugo Theorells fall. Han hade alltså, på pappans sida fanns det generationer av präster som alla hade hållit på mycket med musik. Och det fanns det även på mammans sida. Och så här finns det en strimma musikalitet. Till höger ser ni beräkningarna som man har gjort ifrån tvillingregistret i Sverige på ärftlighetens bidrag till de tre som ni ser till vänster, melodi, rytm och gehör. Och då är det så att melodi och rytm tycks vara lite mer ärftligt, medan gehör är lättare att träna upp, kan man säga. Ni ser att den där siffran 39%, där den skulle tyda på att 39% av gehöret skulle vara ärftligt och resten skulle vara möjligt att träna upp. Riktigt så där enkelt är det ju inte, utan det är alltid en interaktion mellan miljö och arv. Men det här ger ändå en viss uppfattning, så att en hel del av de saker vi diskuterar har ju också ett starkt ärftligt inslag. Det kan man inte komma ifrån. Man ska vara realistisk när man ser på det här. Man kan säga att min pappas musicerande, det påverkade ju hans vetenskapliga liv på många sätt. Vi har redan varit inne på tuberkulostemat. Han skulle alltså inte ha, tror jag, bitit sig fast så länge i det här pyrolipinsyratemat. Om det inte var för att han hade upplevt den här familjekatastrofen. Och man kan ju också säga att hans polioskada gjorde att han kom att spela väldigt mycket fiol. Och på det viset så var ju det medicinska insnärjt i hans spelande på ett väldigt intressant sätt. Men dessutom så var det ju så att han blev ju chef för en ganska stor institution, och där kan jag tänka mig att han hade nytta av att han hade spelat mycket musik, ensemble, för att det kan ha bidragit till att han hade en väldigt bra social förmåga, och den använde han på ett intressant sätt, för att varje jul och varje midsommar så bjöd han in, och min mamma bjöd in, till gemensam samling med all personal. Och det var alltså inte bara forskarna, utan det var städpersonalen och det var djurskötaren, och alla var inbjudna till
de här gemensamma sittningarna. På midsommar till exempel så var det potatislöpning och det var säcklöpning och det var alla möjliga sådana här gemensamma övningar där alla var lika. Och pappa satt med sina dåliga ben och spelade fiol när de dansade runt midsommarstången. Så på det sättet så kom ju, jag tror man kan säga att hans musicerande bidrog till att han naturligtvis hade sociala talanger. Men det gjorde också att han träffade, alltså de framstående forskare som han träffade. Det är klart att de som också spelade, de var speciellt intressanta att umgås med. Och på den tiden när man gjorde vetenskapsresor så tog man inte flyget till Rio och så var man, höll man sitt föredrag i Rio och så åkte man hem. Utan man åkte med Amerikabåten som tog många dagar och så stannade man i 3 veckor och oftast var min mamma med. Och då så kunde man göra kammarmusik på kvällarna. Och ett exempel var det här då. De var i Los Angeles och då blev de uppringda av stämledaren i cellostämman i Los Angeles Symphony Orchestra. Och han tyckte att de skulle spela trio, så det gjorde de. Och sen fick pappa det här brevet. You are not the first Nobel Prize winner I've played with. Earlier I played with Einstein, but you play much better than he does. Both his intonation and his rhythm are as relative as his theory. Det var ju ett intressant brev att få, naturligtvis. Det var också så, det här är en intervju som Johan Roll som vi strax ska få se i kvartetten, han som vände blad åt Marsha, uppmärksammade mig på. Det gjordes ju en hel del intervjuer i samband med att han fick Nobelpriset och då fick han frågan, är det inte så att musiken konkurrerar med din vetenskapliga aktivitet? Och då var svaret, ja, det är väl snarare så att när man är riktigt led på vetenskapen så kan man hämta nya krafter med att spela och höra musik. Så går det strax lite bättre igen. Det var kanske inte så djupsinnigt analyserat och han var ju inte någon person som skrev romaner och avancerad poesi. Han var bra på att rimma julklappsverser. Men i övrigt var han ju inte aktiv på andra humanistiska områden, kan man säga. Det har gått en föreläsningsserie i Senioruniversitetet om konstnärliga aktiviteter hos Nobelpristagare. Och Barani som ledde det där. Och han har också skrivit en del om sånt där. Så att är ni intresserade av att läsa mer om sådana saker så finns det material. Nu tror jag att jag har helt tappat alla mina papper så det gör inte så mycket. En av dem, äsch, nu gjorde den så där igen. Jag tänkte peka på att en av dem Nobelpristagare som han fick kontakt med väldigt mycket var Ernst Boris Chain som fick Nobelpriset för penicillinets upptäckt tillsammans med Fleming och Flory. Kan du få tillbaka bilden, eller? Jag hör lite dåligt, så jag hör inte alls vad du säger, men... Jaha, ja. Men jag tror att du måste göra någonting där.
Ja, där är Chen i alla fall. Han sitter där med sin stora slokmustasch. Och Chen var alltså en mycket duktig pianist. Han planerade att bli konsertpianist men blev istället biokemist. Så att de var ju parallella på det viset. Och de spelade ofta tillsammans och de hade mycket samarbete. Du får hjälpa mig lite här. Jaha. Ja, det spelar inte så stor roll. Alltså, Chen var en viktig person i hans liv och de hade också mycket biokemi samarbete. Sen finns det en person här som påminner om sambandet med musiken, och det var Johannes Norrby som var en viktig person i Ja, här har vi honom. Och det var ju som jag sa så att pappa var mycket aktiv i Massärska kvartettsällskapet där han spelade ofta, och även Chain spelade ofta i Massär vid många tillfällen. Vi kan ta nästa bild då. Det är bäst att du sköter det där. Det här är alltså Johannes Norrby som var konserthuschef väldigt länge. Och som ni hörde i början så var pappa ordförande i konserthuset. Så de hade väldigt mycket utbyte av varandra. Även Johannes Norrby spelade kammarmusik och var ju naturvetare från början också, men slog om till att bli konserthuschef. Jag ska se, finns det någon mer bild? Jag tror att, ja, det här är den sista bilden. Den visar hur man spelade på alla möjliga sätt. Det var en blandning av proffs och amatörer kan man säga oftast. Men på den här bilden är det bara pappa som inte försörjde sig på musik. Den som står omedelbart till höger, alltså bakom ryggen på pappa, det, han var konsertmästare i konsertföreningen Leon Spirer, och den som står längst till vänster var Claude Genetet som var initiativtagare till Drottningholms kammarorkester, och sen har vi till höger Gerion Brodin som var radioman men också professionell musiker. Och sen har vi bakom pappa Karin de Frummeri som var syster till Gunnar de Frummeri och väldigt god vän med mina föräldrar. Och det de just håller på och öva där, det är Schuberts stråkkvintett som spelades många gånger. Och det var ju ett viktigt stycke. Det spelades också på min pappas begravning. Jag kommer ihåg att när de började spela den bakifrån ifrån körläktaren och jag satt framåt, så blev jag otroligt starkt berörd och började gråta fruktansvärt. Och det var ju för att jag var oförberedd på det och att musiken ju har mycket, mycket starkare emotionella effekter än allt pratande. Jag tror att jag inte ska säga mer än nu, men vi ska avsluta med att spela första satsen i ett stycke som ofta har spelats och som pappa spelade ofta, nämligen Eine kleine Nachtmusik, och då ska vi göra första satsen. Och kan ni komma upp då? Och då är det så att de som spelar här, det är Johan Roll som är den enda som inte är läkare.
Men han är bra ändå faktiskt. Och han är bland annat den enda utöver mig själv som faktiskt har spelat med Hugo Theorell. Det var till och med så att Johan Rolls pappa Hans och min pappa och jag, vi spelade kvartett vid några tillfällen. Då kallade vi oss för Theorell-kvartetten. Och sen så har vi Sara Åsbrink som spelar altfiol. Läkare i många år på Radiumhemmet, men nu är jag verksam på Läkemedelsverket. Och så har vi Maria Wolf som är allmänläkare och lärare bland annat på SFAM och mycket aktiv i Stockholms allmänläkarförening och Sveriges allmänläkarförening också. Jag ska se om jag kan befria mig från den här.
kastar sig in. Det här var ju en underbar, charmerande blandning av någon verklig insight, mera insyn i en intressant människans liv har vi sällan haft. Och jag minns ju faktiskt, jag började läsa medicin 61 och såg din far vid några tillfällen då och då i korridorerna där. Och popmusiken på slutet var det ingen som inte hade hört i något annat sammanhang förut. Det var jättekul att höra här igen. Stort tack för att ni ville komma. Ja, något mer kan vi inte säga. En applåd till för dem.